Hej, jag heter Mattias Edvardsson och jag har skrivit den här boken, En helt vanlig familj. Och äntligen kommer den till er i Norge och jag ser så mycket fram emot att ni i Norge ska få läsa min bok. Den handlar om en helt vanlig familj som kanske inte är så vanlig som man tror.